Du vaknar till av ett mjukt brus och du inser att du har somnat mitt i någon av tv-kvällens sista program. Nyvaket blinkande sätter du dig upp i soffan och läser orden som blinkar på nattens testsändning av tvns varningssystem för allmänheten. Detta är ett test. Detta är ett test. Detta är ett test. Du sneglar på klockan som visar 03:33. Mitt i en gäspning fångar en liten skillnad på tvn din blick. Och framför dina ögon förändras budskapet i en halv sekund. Detta är ett test. Vi ser dig. Detta är ett test. Detta är ett test. Detta är ett test. Tack för att du kollade på den här videon. Glöm inte att gilla klippet, skriva en kommentar och prenumerera gärna på min kanal om du vill se mer myter, spökhistorier, legender eller andra paranormala videos. Förresten, vill du hålla dig mer uppdaterad på vad som händer på kanalen? Kolla i så fall in min vloggsida. Länken finner du i beskrivningen. Eller klicka på skärmen.